Under en resa i Indien 2003 hittade jag en dammig bok hos en skabbig bokhandlare. Den hade titeln Jesus lived in India och var skriven av den tyske författaren Holger Karsten. I den påstod han bland annat att Jesus överlevde korsfästelsen och efteråt reste till Indien. Efter att ha undersökt saken närmare visade sig att han inte var den enda som påstod detta. Det fanns faktiskt ett stort antal böcker och forskare som tog upp denna teori. And they did not kill him. They did not kill him. Nor did they crucify him. Between the age of 12 and the age of 28. No description given in the Bible. Nothing. Where was he all these years? The Kashmiris are the last tribe of Israel. The tribe that was missing has all the way come and settled in Kashmir, and Jesus was with him. He was leading the tribe. It's also believed that he got married here and he had children. And when he was put on the cross, they thought he is dead. He was in samadhi, meditation. Det fanns bara en sak att göra. Det här är Kashmirdalen, som invånarna själva kallar för paradiset och himlen på jorden. Så när kristendomen och islam talar om att Jesus efter korsfästelsen skulle ha tagits upp till himlen eller till paradiset, så menar somliga forskare att vad som i själva verket syftas på är just Kashmir. Här bakom har vi byggnaden Rosa Ball som ska innehålla Jesus grav här i Srinagar i Kashmir i Indien. Det är i alla fall vad vissa tror. Och hur det kommer sig, det ska vi ta en titt på.